but balance is now pulling against the Basque country. Also, three matches, only 6 points. Basque country last from Chinese Taipei. China also 6 out of 3. Latvia and Ukraine 3 out of 3. Sweden, actually a bit surprising, Italy, no points still so far. And that's the score table, the mix 580. Den mixade klassen 510 kilo har vi Chinese Taipei i ledningen på 9 poäng. Vi har även Nederländerna på 9 poäng. På tredje plats har vi Basken på 6 poäng. Vi har fjärde plats Kina på 6 poäng. Femte plats Lettland på 3 poäng. Ukraina på 3 poäng. Fortfarande utan poäng har vi Sverige och Italien. Sverige just nu och mitt uppe i andra draget mot Chinese Taipei.